Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska utmaningar! Idag så ska vi prova på en liten chips. En liten en. En liten en. Lohilo. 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 Jag vet inte vad man säger. Lohilo står det ju. Jag kan inte ens, det såg ut som ett C med ett O. Ja. Lohilo chips, nutritious och delicious. Det står ju så. 15,9% protein och 50% mindre fett. Det här med engelska, din grej eller? Ja, ja, det vet man. Linschips ska det vara. Crème fraîche, smak på de här. Och Lohilo är väl någon form av energidryck? Ja, eller sportdryck, eller jag vet inte vad det är för något. Väldigt populärt märke, så chips, energidryckschips kan man ju kalla dem här då. Det låter intressant. Tycker du det? Öppna då. Ja. En gullig påse. Mm. Jag såg inte så mycket, vad heter det, inte sjö... Sjöhästar. Nej, det tänkte jag säga. Vad heter de? Unicorns är enörningar. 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 Det är inga enörningar på den här. Enörning, vad är det för något? Jag vet inte vad en enörning är. Är det någon som kan rita en enörning? Det skulle vara kul att se hur sånt ser ut. Ja. En häst med ett öga. Ja, det är väl enöging, inte enörning. Oj, vilken bild jag fick. Ja, nu ska vi äta enhörningschips. Vad låter? Kolla på dem. Linser, vad är det för något? Jag har ingen aning. Det här ska vara linschips då. Ja. Skål då. Skål, så det här är vegetariska chips. Sour cream, ja. Mm. Mm. Oj, de var lite torra. Hårda. Jaha. Väldigt knapriga. Mm. Jag torra. Jag gör ont i huvudet. Oj, oj, oj. Ja, de var knapriga va? Mm. Det vibrerar lite när man tuggar. Mm. Bara... Oj. Två stycken så jag snustar i munnen. Ja, det där med lefatt, det funkar inte riktigt. Lefatt? Ja, 50% mindre fett. Less fat. Less fat, lefatt. Nej. Nej, ibland måste man dryga ut ett litet. Chips är inte nyttigt och låter så bra. Att det ska vara onyttigt menar du? Chips är inte nyttigt. Nej. Låter vara onyttigt då. Ja, precis vad det ja, är. Så... Det är därför man äter det, för att det är gott, man unnar sig. Man äter ju inte till en måltid. Mm. Men jag äter två stycken nu, jag är trött på dem. Nej. Så bra betyg. Ja men fy, jag vill inte så äta mer. Det blev, jag blev torr här bak i gommen. Mm. Du suger ut allt du har, all vecka. Ungefär. Ja. Wow. Och smakmässigt... Smakmässigt funkar de första tre sekunderna. Sen försvann det. Ja, ungefär. Lite ja, så. Men, nej, de blir bara sämre och sämre. Ja, det blir de. Först då, ja men en trea, nej nu är två, nu är den en och en halv då. Usch. Mm, en och en halv stämmer nog ganska bra. Åh, det går knappt tugga. Är det så väl jag menar? Ja, det var... Nej. Intressant. Det var ju... Det räcker för mig. Mm. Fiff, usch. Det var de bland de sämsta jag ätit, tror jag. Jag ätit några gamla chips som var så där, men till och med de var enklare att äta än de här. Ja, jag får äta. Ät dem. Du behöver protein. Ja. Nej, men... Nej, det här var inte... Det var ingen höjdare. Så Lohilo. Locky Loco. Eller finns det ingen som heter Ja, för jag vill monster säkert. Jag vet inte. Ah, ja. Lohilo ska inte ge sig på chipsbranschen i alla fall. Det kommer bli en blunder.
kul att prova på. Ja, inte nu, men jag brukar tycka att det är kul att prova. Det är jättetort. Mm. Det här var en inget som funkar. Vätska. Mm. Ja, nej. Ja, nej. Blä. Prova inte de här, det har vi gjort. Jag kan inte rekommendera dem. Men ja, det var väl allt. Mått och gott och kort. Det är inte skott. Ja. Tack så jättemycket för att du tittat. Hoppas ni gillar den videon. Syns det nästa gång. Ja. Hej då. Hej då. Vill jag...